Här var det lite hinder, men vi var i alla fall på lite promenad. Vi ska egentligen åka skridskor, men nu är vi på väg mellan ett par sjöar här. Se om vi hittar ner till den övre spillen nere. Det är alltid trevligt att röra på benen också, att, utan att åka skridskor. Men som sagt, nu har jag avverkat den nedre spillen. Det var fint som fanns, den är hårt och bärigt. Vi fortsätter. Det märks att det börjar bli lite vår. Det är lite stora öppna här mellan stenarna. Så man får se upp. En del åker med jacka och en del utan. Kolla här, ska ni se en av grabbarna här. Ja, det gäller, vadå underkläder eller fleecetröjor? Alltså. Ja, det är bara blaha, blaha. Problemet är när man går igenom blir man jävligt fort kall. Vad sa du, Peter? När man väl går igenom sen, då blir man fort kall. Ja, precis. Alltså. Men har ju gott av ombyte kvar då. Jo. Ja. Om man tar sig upp. Ja. Vill ni inte ha någon rust eller? Nej, det är för tidigt. Ja, det är för tidigt. Ja, det är bara en liten apelsinpaus här nu. Det är så lätt när man har självgående skridskor. Ja, det är så. Utom när man ska gå i skogen. Ja. Då är det värre. Ja. Övre och nedre spillen. Det är sådär så att solen vill sticka fram lite, men ändå inte riktigt. Men det är fina förhållanden. Det är lite sammetsis. Och det är slätt och det är hårt och det är klockan i eftermiddag, så att vi får vara nöjda med den här dubben idag då på nedre och övre spillen, som sagt var. Så får vi se om det händer något imorgon, men det är väl, risken är väl att det gör det, tänkte jag säga. Det är svårt att vara still då i dessa dagar när våren är på uppeldningen, som sagt var. Så att, ja, vi får se. Men nu tar vi oss neråt till utgångsplatsen. Utrustning som man måste med sig idag är ju planka. Ja, nu har vi avslutat Spillingsjöarna här, så att vi tackar väl för oss här, som sagt. Hörrni, grabbar! Siste man tar plankan här. Okej. Avsluta Spillingsjöarna. Det var en härlig dag, lite gråmulet, men solen tittade fram lite grann så där emellanåt, men det har varit en härlig dag. Vi lyckades skramla ihop, tror jag, 9 pers. Nu ska vi se om det tar i land här. Det blir plörningsbilder här, men vi har ju räddningsplanka här. Det gick ju bra det där. Ja, jag tror vi klarar det. Men som sagt var, vi tackar väl dem och hälsar till dem som är där hemma. Ja. Ifrån TV 444 ute på Spillingsjöarna vid Locknö, norr om nordväst om Västervik. Tack och slut och klart då. Hej!